menigmand. Vi skulle plocka plommor i Hardango och inte köpa kött, det gör ni plast. Men lev på alla rypene och fiskarna en fange och vore en naturentusiast. Vi skulle plocka plommor i Hardango och ingen skulle ta en telefon. Det viktiga kontor i Bergen och Stavanger om småbelöp och runt en miljon. Vi skulle plocka blommor.